Is a hume up there where the music comes from? Vad är musiken om morgonen? Och de där vittnen har faktiskt rört oss. Rolig musik. Som välkantar att dina klassiker blir. Ska vi gå ut och höra maskinrummet? Oh, ja. And the train's on the way. There's a cargo train over there. Eller så var det väl nödtelefonen som var placerad där. Tror jag. Det måste ju vara nödtelefonen.